ska han drabba för? Du där, så det ligger som en get. Öska din mun innan kvällen förbrukas. En sista oavslutare i gäspningen. Du kvinna, som blomstrar livets lust och överhag. Ska du blekna och slockna innan morgonen gryr? Ja, du där, med din svunna nedslövrigt infärgiga flin. Har du ett år kvar och smutsar jorden med ditt avskräde? Vet ni alla förstockade lovar att vi alla ska dö? Idag, eller imorgon, eller nästa dag, att vi alla blir dömda. Har ni vad säger? Har ni ordet? Dömda, dömda, dömda! I vår förnedring, vänligt bort ditt ansikte från oss i vängens åbrakt, utan var kunna det göras för din sons Jesu Kristi skull.